Känner du ibland att du talar för långsamt? Många som lär sig svenska känner så och skäms. Idag visar jag dig hur du kan tala svenska snabbare utan många fel. Att du talar långsamt har en tydlig orsak. Du känner dig inte säker när du pratar svenska. För att ändra det måste du förstå något. Din mun är inte för långsam. Ditt huvud är för fullt. När du pratar tänker du på grammatik, artiklar och ordföljd. Ditt huvud kontrollerar allt samtidigt. Då kan din mun inte tala fritt. Den blir långsam och stel. Det är normalt. Det händer många elever. Du talar också långsamt för att du inte vill göra fel. Du vill tala klart. Du vill låta bra. Denna rädsla bromsar dig. Din mening blir långsam eftersom du skyddar den. Det är inget fel. Det är ett skydd för dig. Men detta skydd gör dig osäker. Tempo uppstår inte i huvudet. Tempo uppstår i känslan. Du talar snabbt på ditt modersmål för att du känner dig trygg. När du får samma trygghet på svenska blir du automatiskt snabbare. Utan press och utan stress. Det första steget är enkelt tal. Många elever talar för komplicerat. De gör långa meningar och använder många ord. De tänker för mycket. Om du talar enkelt blir du snabbare. Korta meningar hjälper dig. Klara ord hjälper dig. Fasta mönster hjälper dig. Då rör sig din mun lättare. Nu gör vi den första övningen. Säg en mening som: jag övar varje dag. Säg den långsamt, sedan i normalt tempo. Sedan lite snabbare. Tänk inte. Känn rytmen. Känn rörelsen. Känn din röst. Så bygger du tempo. Inte med regler. Med trygghet, repetition och små steg. Om du gör det varje dag märker du att din svenska blir snabbare av sig själv. Steg för steg. Ord för ord. Dag för dag. Många elever tror att långsamt tal är dåligt. Men det stämmer inte. Att du talar långsamt visar något viktigt om dig. Du vill tala bra. Du vill vara tydlig. Du vill inte säga vad som helst, utan det rätta. Det betyder att din språkkänsla redan är stark. Du har ett gott öra. Du hör när något låter konstigt. Just denna känsla bromsar dig nu. Du talar långsamt för att du inte vill göra fel. Det är inget problem. Det är ett tecken på att du är noggrann. Du tänker på dina ord. Du vill inte prata rörigt. Du vill inte låta osäker. Många elever känner så. De vill inte låta dumma. De vill inte att någon skrattar åt dem. De vill visa att de tar svenska på allvar. Just därför blir deras rytm långsam. Det är inget språkproblem. Det är en skyddsmekanism.
Ditt huvud skyddar din röst. Det vill hålla dig trygg. Och det är något bra. Det betyder att du respekterar språket. Det betyder att du har god språkkänsla. Det betyder att du redan vet hur svenska ska låta. Men detta skydd bromsar dig. För ditt huvud försöker kontrollera din röst. Det håller den fast. Det stoppar ditt naturliga flöde. Du känner igen det. Du tänker innan du talar. Du granskar orden. Du funderar 3 gånger. Och plötsligt blir allt långsamt. Det är normalt. Alla som tar ett språk på allvar talar först långsamt. Men nyckeln är: ditt långsamma tal visar att du är redo att tala snabbt. För du har rätt känsla. Du vill låta rätt. Du vill tala tydligt. Du vill tala starkt. Just det är grunden. Ditt långsamma tal är inget fel. Det är början. Det är fundamentet. Det bevisar att din röst är redo att bli snabbare. Så snart du känner trygghet kommer tempot av sig självt. Utan press, utan rädsla, utan kamp. Ditt långsamma tal visar att du redan är på rätt väg. Många elever tror att de måste lära sig att tala snabbare. De tror att tempo är en färdighet som man övar som ord eller grammatik. Men det stämmer inte. Du behöver inte lära dig tempo. Du behöver känna trygghet. Snabbt tal uppstår inte genom regler. Snabbt tal uppstår genom tillit. Din mun blir inte snabbare för att du kan många regler. Den blir snabbare för att du känner dig bekväm när du pratar. Och just det händer när du får trygghet. När du vet att du får göra fel. När du känner att du blir förstådd. När du märker att meningen inte måste vara perfekt. Då flyter din röst automatiskt snabbare. Du känner det i ditt modersmål. Du tänker inte. Du kontrollerar dig inte. Du talar bara. Du litar på din röst. Du litar på din känsla. Och just därför är du snabb. Detta förtroende kan du också bygga på svenska. Steg för steg. Med enkla meningar. Med repetition. Med rörelse i munnen. Med lugna tankar. När du känner dig trygg släpper spänningen. Ditt huvud släpper taget. Din mun arbetar fritt. Och plötsligt blir din svenska snabbare, klarare och naturligare. Inte för att du lärt tempo, utan för att du funnit tillit. Många elever talar långsamt för att de vill tala för komplicerat. De försöker bygga långa meningar. De vill använda många ord. De vill visa att de redan kan mycket. Men just det gör talet svårt. Nyckeln är tala enklare. Kortare meningar. Färre ord. En klar rytm. Om du talar enkelt talar du automatiskt snabbare
och naturligare. Din mun rör sig lättare. Ditt huvud behöver kontrollera mindre. Din röst flyter lugnare. Enkelt tal är inget svaghetstecken. Det är ett tecken på god kommunikation. Modersmålstalare använder också många korta meningar. De pratar inte som i läroboken. De talar klart, direkt och utan komplicerade strukturer. Det kan du också göra. Du behöver inte långa meningar för att låta bra. Du behöver klara meningar. Enkla ord, ett lugnt andetag. Talar du så blir du genast snabbare. Säg inte: jag skulle vilja prata om att jag nyligen lärt mig många nya svenska ord. Säg bara: jag har lärt mig många nya ord. Jag vill prata om det. 2 meningar. Tydligt. Naturligt. Och genast snabbare. Talar du så känner din kropp trygghet. Ditt huvud förblir avslappnat. Din mun hittar sin egen rytm. Och just då börjar flytande tal, lätt, naturligt och utan press. Nu kommer den första övningen. Denna övning är mycket enkel men extremt effektiv. Du får strax en kort meningsstruktur. En mening som är så lätt att du kan använda den när som helst. Just det gör övningen stark. Du ska säga meningen flera gånger, först långsamt, sedan normalt, sedan lite snabbare. Det handlar inte om grammatik. Det handlar inte om perfekt uttal. Det handlar bara om rytmen, bara om ljudet, bara om flödet. Gör du så känner du skillnaden på några sekunder. Ta en enkel mening som: jag övar varje dag. Säg den en gång väldigt långsamt. Känn hur din mun rör sig. Känn dina läppar. Känn din tunga. Ta dig tid. Andas lugnt. Säg den sedan igen, denna gång i normalt tempo. Helt naturligt. Utan press. Och säg den sedan en 3:e gång, lite snabbare. Inte mycket, bara lite. Bara så att det känns lätt. Hör skillnaden. Hör hur meningen förändras. Hör hur din mun plötsligt blir mjukare. Du gör samma rörelser. Samma ord. Men din känsla förändras. Det är just magin i denna övning. Och nu förklarar jag varför det fungerar. Din mun lär sig genom rörelse. Inte genom regler. Inte genom grammatik. Inte genom tänkande. Din mun är som en muskel. Den förstår repetition. Ju oftare du gör rörelsen, desto lättare blir den. Desto naturligare. Desto snabbare. Därför hjälper övningen så mycket. Du ger din mun ett klart mönster. En liten rörelse. En enkel struktur. Och genom denna struktur uppstår tempo. Du behöver inte kämpa. Du behöver inte tänka. Du behöver bara känna vad munnen gör. Ditt huvud kan släppa taget
eftersom meningen är enkel. Kroppen tar över. Och plötsligt talar du snabbare utan att tvinga det. Repetition bygger trygghet. Ju oftare du säger meningen, desto lugnare blir ditt huvud. Din mun vet vad den ska göra. Din röst hittar sin rytm. Du får känsla för språket. Inte genom kunskap, utan genom handling. Och just så uppstår naturliga rörelser. Just så uppstår tempo. Du talar snabbare för att du känner dig trygg. Inte för att du pressar dig. Enkel struktur betyder snabbare tal. När du använder enkla meningar kan munnen arbeta fritt. Kroppen talar. Inte huvudet. Din röst flödar. Du behöver inga långa meningar. Du behöver inga komplicerade former. Du behöver bara klara rörelser. Korta ord. En kännbar rytm. Det är grunden för allt. Så uppstår naturligt tal. Lätt, lugnt. Steg för steg. Till slut vill jag motivera dig. Du behöver inga komplicerade tekniker. Du behöver inga tjocka böcker. Du behöver inga perfekt planerade lektioner. Med små övningar uppstår tempo. Med små övningar uppstår tillit. Inte genom press. Inte genom stränga regler. Genom rutin. Genom repetition. Genom trygghet. Övar du bara några minuter varje dag blir din svenska snabbare. Ditt ljud blir klarare. Din rytm blir naturligare. Du blir modigare. Din röst blir starkare. Och en dag märker du hur dina meningar flyter. Utan rädsla. Utan tvekan. Utan kamp. Precis så börjar naturligt tal. Precis så börjar ditt tempo. Du klarar det. Du är på rätt väg. Fortsätt. Varje dag ett litet steg. Och din svenska förändras.